My name is Dean, James Dean. En cola naturligtvis. Jag tror jag tar två sådana här. En snus passar väl bra för en Dean. Eller hur? Det är ett tag sedan vi hade James Dean, hör du. Är vi först? Alla vi? Jo, nej. Fan nu. Nu har vi alla tjejerna här. Jag måste ta mitt. Dollar store. Dollar store. Vad bra. Jag har folk kollat på dig. Det är riktigt läder. Fake. Nej. Jag har inga biljetter. Jag väntar. Jag tar bort. Ja, alltså det är en komma ner och trappa. Ta sig av. Och så snuten eller? Jag hoppas att ni kommer att ha en trevlig kväll och sköt om.